smäller, klar att komma sig in och så bra jobba Mårer och så står det plötsligt 2-0 då. Aj aj aj. Detta kan bli ont. Erik Mjelde är det. Espen Olsen tränar till där ser vi Mårer hur han klarar att trycka den bollen först förbi Mjelde. Så är det massa plats för Offenberg och så lägger han den tillbaka till Mjelde som står på 16 meter och prickar den i mål. Ja, det var ett flott Sandefjord angrepp, många träck. Skjut, möjligt där därför att det är att Mjelde är väl en säkrare straffskyttare egentligen. Vad är det nu så? 2-0. Null till Sandefjord och målskårare Erik Nevdal. Nevdal Mjelde etter seg. En av de fire har kommet på straffe. Den kommer borte mot Hødd. Her har han en ny mulighet å sette ballen rolig i mål. Sandefjord leder 1-0. Viktig. Og så vender han rundt der. Mjelde og skårer! Erik Mjelde setter 1-0. Glimrende start på oppgjøret. Mjelde som er oppe i 6 skåringer så langt i sesongen. Ta med seg Mjelde, og det er utligning på Levemyr etter nydelig spill av Sandefjord. Fjord viser hvorfor det ligger så høyt på tabellen. Veldig fin stuss der også. Ser vi der at det er Haugstad som ikke passer på Mjelde. Kommer innover, fin heading, og der kommer målet! Er det Erik Mjelde igjen da? Vi skal se om det er... Ja, det ser man orientere seg godt av. Det gjør han! Nydelig gjort av først Håvard Storbekk, og så Erik Mjelde. Der henger kaptein Erik Mjelde, mutters alene i lufta.